Trasan traskar till traktens tandläkare. Tandverken torterar. Nej. Tigergatan 33. Trasan tittar. Tandläkare Typing 3 trappor. Trasan trippar. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Truliga tandsköterskan Tuttan till städsekommen till tamburen. Tandverk? Tandverk. Tuttan tillvisar tandläkarstolen. Tar tången. Tar tag. Tappar. Trasan tiger tåligt. Tar tag. Tappar. Tandläkare Typing till tandläkarrummet. Typing till rättavisa Tuttan. Typing tar tången. Tar tag. Tanden. Tratten. Trasan tittar. Tyvärr. Tokig tand. Tumult. Trasan tappar tålamodet. Trasan tar tången. Tar tag i tanden. Tratten. Trasan tittar. Två tänder tappar. Trasan traskar trumpet tillbaka. Torskar, tänker Trasan.